Välkommen till Hemliga stugan. Och ja, jag har byggt en XP Farmer. Som ni ser, lång gång upp. Lägger tillbaks här, så. Och jag ska starta igång den tänkte jag. Så ni ska få vara med. Här är min gång ut sen. Så, stänger vi. Vad jag har gjort, jag kan visa förresten. Just det, nu har jag inte lagt på. Jag behöver vatten, så. Nu ska vi se här. Där. Jag har lagt upp hela vägen med snygg mussten. Går hela vägen upp. Precis som den gamla. Och längst upp så går den hit och så faller de ner. Men nu ska vi sätta igång den här. Go. Lite motströms. Let's go down. Ska vi se här. Vi lär ju möta lite motstånd här nu. Om jag ska vara ärlig. Så jag behöver ha mitt svärd framme. Så det här kommer gå. Om jag ska ta pilbågen också. Försöka skjuta lite. Oj, behöver luft. Skulle kanske ta osynligt dryck. Så, vi dödar några stycken när vi går in. Oj, får inte glömma luft. Lite lugnare. Ah, varför det så hade jag inte hackan framme. Så. En, två och tre. Så. Nu kommer vi snart möta lite motstånd här. Precis. Zombie. Jag kan skjuta ner den där. Ja! Jag såg att jag ju faktiskt inte stängt luckan där uppe. Så. Det går bra nu. Så. Så plockar vi lite grejer. Sådär. Och vi har bara två lampor kvar. Ja. Så. Sådär. Nu kan det lägga upp här lite grann. Så kan vi ta. Tar vi home tower. Så. Kan vi se om den funkar. Där har vi vattnet. Sen det börjar komma någon. Det har funkat. Tum. Kommer det någon? Hoppningsvis så kommer det här funka lika bra som de föregående. Jag vet aldrig. Det borde ju dyka upp snart någon.
Surprise! Fast hon dör direkt. Så det är inte direkt XP nu, det är bara saker som har. Så då får vi göra lite justeringar. Så. Sådär. Se om hon dör nu. Sådär ja. Kan vi göra så. Ja! Strålande, strålande. Det funkar ju bra det här. Jag skulle dock vilja ha... Oj. Så. Eller vad sa jag? Nej, jag skulle vilja ha lite med huvud. Plats ovanför huvudet. Så. Där. Tar jag bort. Så. Här blir snyggt. Här blir snyggt. Så där. Så får vi lite XP också. Strålande. Får vi behöva ha den. Då så där kan vi ha den. Så bygger vi på det. Där gör vi här. Set home tower. Så. Där. Sådär. Första expertvärmen klar på nya kartan. Sen ska jag bara göra en gång här så man kommer iväg ut ordentligt. Ja, det var det här jag tänkte visa för er idag. Min första XP farm på denna karta är därmed klar. Och den funkar riktigt bra, måste jag säga. Samma design som jag hade för gamla ändå på någonting som funkar bra. Eller hur? Yes. Snygga till här lite grann sen bara. Vi ser vad vi ska ha den här designen på det här rummet. Så långt i alla fall. Sådär. Sen får vi se vad vi gör. Ja! Ja! First one is ready. Första av många. Det funkar ju strålande här. Yay, yay, yay. Okej. Yellow. Ja, tack för att ni var med denna gång. Syns nästa avsnitt från Hemliga Stugan.